Gunilla Persson vill ha fler barn, nu hoppas jag. Hollywoodfrun, och nu också artisten, Gunilla Persson bor i Los Angeles med sin dotter Erika, som hon uppfostrat som ensamstående mamma. I en intervju med Expressen berättar hon nu om hur hon ångrar att hon inte skaffade fler barn, och hoppet om barnbarn. Gunilla Persson, 65, är Hollywoodfrun som slog igenom med dunder och brak i svenska Hollywoodfruar. I år gjorde hon också succé i Melodifestivalen med sin låt Yvonne Pschake, Lala Gunilla, som gjort att hennes liv ändrats ganska dramatiskt. Gunilla bor idag med sin dotter Erika Persson, 21, i Los Angeles i USA. Nu öppnar hon upp om ångern att hon inte fick fler barn. Gunilla Perssons barnånger. I en intervju med Expressen berättar Gunilla att hon gärna hade velat få ett syskon till Erika. Jag vågade inte satsa på kärleken på det sättet och jag ville gärna ha ett barn till. Men jag vågade inte satsa på någon att få ett barn med eftersom jag hade svårt att lita på någon. Det är bara för att jag träffar på fel män. Jag har ju inte träffat den jättestora kärleken, säger hon. Gunilla var nästan 44 år gammal när hon fick dottern Erika, lite av ett mirakel, säger hon själv. Hon berättar att hon inte var i klimakteriet förrän hon var 54, så hon hade haft 10 år på sig att skaffa barn däremellan. Jag ångrar att jag inte satsade på någon. Jag ångrar det, men jag var också lite orolig för att om det inte fungerar. Om det blir så att Karlsloken ska ha barnet, ta ifrån mig barnet. Och dela vårdnad och allt sånt. Gunilla Perssons besked om barnbarn. Full vårdnad har hon dock om dottern Erika, som hon har uppfostrat själv. Erikas pappa är en miljardär i 90-årsåldern, som inte varit med i bilden och tidigare hållits hemligt. Erika satsar idag på en musikkarriär och har spelat in låtar hon skrivit själv, skriver Expressen. Gunilla hoppas på att hon snart kan släppa sina låtar, men hon har också en annan önskan för dottern. Nu hoppas jag på att Erika ska få barn. Jag säger till henne, börja tidigt så att du inte får någon lastgammal mormor. Utan satsa på barn och familj nu i 20-årsåldern. Det verkar däremot inte vara dotterns planer, i alla fall inte i nuläget. Det är det sista hon tänker på just nu, säger Gunilla.